Jag kommer då från Tortok och ska visa programmet, samma program, eller med det namnet. Och jag heter också Tor själv, Tor Guy. Det är jag som har utvecklat det utefter min egna behov. För att jag har dyslexi, ganska grav dyslexi. Ja men kul, ja, men då kör vi igång. Då utgår jag från att ni inte kan någonting nu från början, så jag kör igenom helt och hållet. Så först och främst ska det vara väldigt enkelt att komma igång med. Tanken är att man bara ska kunna visa det några minuter och sen ska eleven vara bekväm och fortsätta använda det. Och att till exempel lärare också ska vara så bekväma med det så att man känner att man kan visa det för en student och inte vara orolig att den ska börja krångla eller att man glömt bort hur man ska göra vissa inställningar. Så därför har jag hållit det väldigt avbantat programmet. Vad heter det? Nedbantat. Jo, så då funkar det så här att man, just det, förlåt, nu har jag en Mac här som jag jobbar på. Och det fungerar likadant på Mac och på Windows, kan jag säga. Men det funkar så att man, ska bocka ur en sak här, så, att man markerar den texten som man vill uppläst och sen så trycker man på play. Ser ni i den här panelen där uppe att jag har min markör där uppe på play-knappen? Bra. Med Tortok installerat på din dator behövs bara två klick för att lyssna på all text på skärmen. Det fungerar för alla i böcker. Låsta pdf-filer och text på inskannade bilder. Och sen så kan man trycka på paus-knappen och så stannar den där man läser. Det är som det ska vara. Och då har vi gjort så att det fungerar precis likadant i alla olika program. Vissa tar sånt här, så då kan man sätta markör någonstans och trycka på play så börjar den läsa därifrån. Men vi har valt att vi har gjort så att man måste alltid markera den texten man vill uppläst. Och på så sätt så kan vi göra att det fungerar likadant i alla program. Annars kanske vi kan göra att det kan funka i något program att man sätter markör någonstans och läser den och så fungerar den någonstans på ett annat sätt i ett annat program. Och paus funkar inte likadant i alla program. Men genom att göra så här att man alltid markerar all text så vet man att det fungerar likadant överallt. Också med paus då och återupptagning. Så om jag trycker på den här knappen igen så fortsätter den där jag pausade. För dig med dyslexi eller andra lässvårigheter kan ett program som Tortok göra stor skillnad i. Ja, och sen kan jag pausa nu också med höger skifttangent. Och det står i manualen, men det står inte i själva programmet. Så det kan vara bra att känna till att man pausar med höger skift. Och det är samma sak på Windows. Så läser man en text, men sen så kan man också ändra hastigheten som man läser. Och då kan jag gå in på Högskolan Väst. Hjälp. Här. Så, om man markerar en text och lyssnar, så medan man lyssnar så kan man ändra hastighet som sagt. Då gör man bara så här. Den 15 september öppnade anmälan till vårens program och kurser hos landets lärosäten. På Högskolan Väst erbjuds flera program och andra 80 kurser i sista ansökan den 16 oktober. Flera nyheter i utbudet riktar sig till yrkesverksamma. Och då slår det igenom direkt. Det slår igenom på nästa ord när man byter hastighet. Och det kan verka som en liten sak, men vi har jobbat jättemycket för att få det att funka så. Så man har en text som man kan markera och läsa upp, så är det jättebra. För att den elektroniska texten, man kan liksom kopiera in den
i datorn sitt handminne och då blir det lätt att läsa upp den. Det är så programmet fungerar. Men ibland så har man texter som är låsta. Vi kan faktiskt ta fram den här på. Som den här texten är, det är en engelsk text, jag byter till en engelsk röst nu. Så här, om jag markerar den här texten här och så trycker jag på play, då händer ingenting. Och det är för att den här pdf:en, när man har skapat den, så har man, tror jag, av misstag råkat sätta ett lås på den här texten. Så det betyder att du inte kan kopiera innehållet fritt. Och det finns massa sådana varianter. Mycket av era e-böcker som ni har i biblioteket, de har ju ett DRM-skydd som det heter. Ett lås för att man ska kunna kopiera texten hejvilt. Och för oss dyslektiker så är det så här, två sidor av det. Det ena är att det är fantastiskt att allt finns, det finns så mycket digitalt. För att vi vill ha digitalt för att kunna göra om det till tal. Men i och med att du inte kan få ut den digitala texten så blir det svårare att lyssna på den. Så därför så har vi gjort som så. Att vi har gjort en ruta. Jag trycker på knappen OCR. Som är, OCR är en förkortning, det är ett engelskt begrepp som är Optical Character Recognition. Och det betyder att man gör om en bild av text till faktiskt elektronisk text. Så vad den här gör nu, om jag trycker på play här, så kan jag göra texten lite större. Så jag lägger den här rutan runt det som jag vill uppläst. Och då tar den en bild av det som är där innanför, som en skärmdump. Och sen så har den programmet en sån här OCR-motor i sig som den kör bilden genom och sen så läser den upp den. Så vi kan se hur det blir här. The remedial approach is provided in occupational therapy using, for example, paper and pencil, computer. Så på det sättet, om du har en låst text så har du alltid möjlighet att läsa den. Och det kan också vara att du har tagit en bild med din telefon. Jag vet att vissa studenter som har läst ämnen som inte har funnits inlästa, jag vet, teologi är mycket sånt, det finns väldigt mycket texter som inte finns inlästa. Eller folk som gör sin C-uppsats kanske, och då finns det väldigt mycket material som inte finns inläst och du kan. Det är inte en del av huvudlitteraturen heller. Så du får be, alltså du kan be om att få de som saker som är huvudlitteratur kan du få inlästa. Men sen kanske du har 10 böcker till som du kanske har några stycken nu som du är intresserad av. Och då är det en ganska svår situation för att då kommer du inte få dem inlästa. Så då vet jag att vissa har då scannat in dem. Men många har också bara fotat med kameran för att det är typ det som är. Eller med telefonen, för det är det som är enklast, det som man har till hand. Och då har de kunnat läsa det här, sina grejer och tal. Och vad vi gör här också, man skulle ju kunna också göra om det här till ren elektronisk text som man kan redigera och jobba med. Men vi har valt ett annat sätt. Vi har, det här är väldigt läsorienterat det här verktyget. Så rent läsverktyg. Så att genom att göra så här så har vi kvar originalutseendet av texten. Och vi visar då med den här markören som jag hoppas syns där. Ni ser vart den läser upp, eller hur? Så med hjälp av det så kan du se så exakt vilket ord var det som läses upp nu. Och då om den läser upp fel, ja, då kan du se vilket ord det ska vara egentligen. För att ibland så uttalar den konstigt och ibland så gör den en felaktig OCR-tolkning så det blir fel. Och ibland kan det vara något ord som man inte känner till från tidigare. Det är kanske ett nytt ord för dig själv. Och då måste du säga, okej, vilket är det? Så kan du slå upp det ordet eller vad du vill göra. Så det är en viktig grej att vi håller grundformatet och visar vart man är.
ibland när jag läser större textmassor, speciellt om jag gör det typ när jag ska somna, jag nickar till, då kan jag, när jag kollar upp en, kan jag säga okej, nu missade jag lite grann, men där är markören nu. Så då kan jag börja läsa lite längre upp. Och då finns en ganska schysst funktion här, att du kan dubbelklicka vad du vill i den här rutan, så börjar den läsa därifrån, så länge du klickar någonstans där det finns ett ord. Så om jag, låt säga att jag vill läsa om från den här, där det står in the literature, då bara dubbelklicka där. In the literature, the remedial training appears to be come. Ja, så på så sätt så är det ganska smidigt att läsa låsta grejer. Och har du en e-bok från ert bibliotek, då kommer du öppna den in i en e-boksläsare. Och så lägger du bara den här rutan runt texten i e-boksläsaren. Så att när du läser klart den sidan, då trycker du bara på nästa sida. Då ligger markeringen kvar. Så du bara trycker på play, så börjar den läsa därifrån. Och med den här rutan så är det precis som jag visade innan. Du kan liksom ändra hastighet, pausa. Allting fungerar som vanligt. Så det här är väl de två sätten man kan läsa på. Antingen markera texten och få uppläst, eller använda den här för att få uppläst om det är en låst text. Och många använder den här ändå, även om texten är helt tillgänglig, så använder de här för att du får medföljning, och det kan vara ganska lätt sätt att markera texten på. Ja. Och sen hade vi språken här. Här har vi, från början när du installerar programmet, så finns det tre röster med. Det finns Tom som finns där, en engelsk röst. Sen finns det två svenska röster som är Alva och Oscar. Men man har tillgång till 20 språk runt text och röster. Så att era studenter kan ladda ner de röster man vill ha. Och då finns de på vår hemsida här. Jag kan ta ner här. Nej. Nu kommer vi in bakom kulisserna, det var inte meningen. Så man går in på produkt. Det här är ingenting ni behöver hålla reda på, men det är vissa kanske vill göra en anteckning av det. Produkt. Och sen på den här sidan så har vi TorTalk Windows och TorTalk Mac. Och under båda så finns det talsyntesröster. Så under Windows, talsyntesröster för Windows och talsyntesröster för Mac. Och nu är vi på en Mac här, så vi kan gå in där. Vad de kan göra då, det är att de går in här och så väljer de den rösten de vill ha, laddar ner och så installeras det. Sen startar man om sin TorTalk och då finns rösten där. Och anledningen att vi inte har den från början, det är framförallt att varje röst tar mellan kanske 100 och 500 megabyte styck, vilket är hyfsat mycket om man har många röster. Så då kan man ta det allt eftersom. Och det andra är att det blir en jättelång lista om man har alla röster från början. Så det är bara att man har dem som man behöver. Då kan man ladda ner dem. Och det tar oss till inställningar. Och det är de här kugghjulen här. Så man klickar på dem så får man upp ett fönster med faktiskt i princip alla inställningar som finns i programmet. Jag brukar ibland ursäkta mig att det är så få saker, men det är också en jätteviktig grej att vi har avstått från att lägga in ny funktionalitet om det inte verkligen tillför någonting. För att det blir så snabbt som man blir förvirrad om man har fler inställningar. Och vi tycker inte riktigt att det behövs några fler just nu. Så om vi börjar från min, ja det blir samma, min vänster blir er vänster där också tror jag. Så har vi att man kan dels välja språk här inne också. Precis som man kan göra, som jag visade på den här knappen. Men jag kommer till varför den är bra att ha där också. Så kan du ändra volym. Så kan du ha en volym i TorTalk. Alltså kanske en volym i din musikspelare. Om du lyssnar på musik samtidigt. Eller vad du gör. Och sen har vi läs automatiskt vid musläpp. Och det funkar så då att du kan bara markera en text. Och sen när du släpper så läser den upp den. Så om jag tar en svensk röst här igen. Och så markerar jag en text. Och sen när jag släpper musknappen. Så
svensk, allbra och amerikansk, engelsk är tom följer automatiskt med när toppdokument laddas ner. Kompletterad bland rösterna nedavgivna. Så det är, om man läser ganska mycket, då är det ganska skönt att bara kunna markera en text och som släppa upp musknappen. Och om du har en på Windows, om man har en pekskärm med penna, då är det supersmidigt om man läser ganska mycket. Du kan bara markera med penna och släppa, så börjar den läsa. Det är superbra. Ja, så det var den. Och nu kommer vi till psykologifunktionen. Den är egentligen till för mycket annat också, men jag läste psykologi ett tag och då har man referenser inom parenteser. Jag tror man har det på juridik också, lite andra ämnen. Så att när jag läste en text så läste jag på och sen så kunde ibland halva sidan bestå av referenser inom parentes. Vilket gjorde att jag var tvungen att hålla fokus, typ okej, nu börjar den där parentesen och sen så okej, nu tog det slut, nu börjar texten. Och så det var jätteofta som jag totalt tappade tråden, eller många texter kunde jag helt enkelt inte lyssna på för att det blev för svårt. Och den här texten som jag tog upp här, den är ett ganska bra exempel på det. Ska vi se vart den börjar här. Här. Eller vi gör så här, vi tar bort den där först och får ni lyssna på det. Så det här är alltså en text som handlar om hjälpmedel. Men den är låst om man inte kan lyssna på den. Och den är svår att lyssna på. Men vi provar här. Det är schysst att få visa det, för att den här byta röst har vi lagt typ 100 timmar på för att få från 3 klick till 2 klick. För att det var så irriterande att klicka en extra gång. Så nu fick ni se hur smidigt det går till. Men jag trycker på play här igen. Cognitive impairments after acquired brain injury, ABI, are frequent. Paddle, Koshal, Rudd, and Wolf, 2003, influencing everyday function in self-care, productivity and leisure. Caprini, Greency, and Broder, 2006. Erickson, Tom and Borg, 2006. Fish, Manny, Ansley, Evans, and Wilson, 2007. Gentry, Wallace, Farford, and Bodish Lynn. Kan någon säga vad texten handlar om? Men vi lyssnade ändå ganska länge nu och vi fick inte reda på så mycket information. Men om vi istället gör så här. Så är det samma text igen. Cognitive impairments after acquired brain injury are frequent, influencing everyday function in self-care, productivity and leisure. Persons with cognitive impairments might, for example, forget to take medication, eat lunch, turn off the stove on. Så nu tror jag vi läste ungefär lika länge, men vi fick mycket mer vettig information. Och här är ju den här medföljningen schysst också, för då kan man ju se exakt vad den hoppat över och så kan man. För min erfarenhet är också att de flesta dyslektiker läser gärna och läser gärna kortare texter. Alltså som här kan man gå in och kolla, okej, vilka har skrivit den här artikeln eller vad refererar de till? Alltså jag ser ju direkt vad som står här inom parentesen. Men det är den här större mängden med text som knäcker mig. Och jag tror att typ alla som har tagit sig till universitetet, dyslektiker, har inga problem med de här kortare. Så den här funktionen funkar väldigt bra på så sätt att man får en sammanhang av texten. Man kan ändå gå in och kolla på specifika delar. Ja. Så det var den, min absoluta favoritfunktion. Och på andra sidan, på högra sidan, där har vi mer så här, utseende. Så då kan man ändra storlek. Nu när jag har här uppe på den här skärmen för att ni ska se, så har jag gjort den så stor som möjligt. Men man kan minska, kan jag säga lite. Och just när man sitter på en dator med en muspekare, då är det ganska lätt att pricka. Då kan man ha den ganska liten, då är det inte så mycket i vägen. Programmet. Men om man sitter på en Windows-dator med pekskärm,
kanske. Då är det, då vill man större, för då kan man använda sina fingrar till det. Ja, eller om man kanske har nedsatt syn eller något sånt. Vi kan höja den igen så ni ser. Och sen kan man göra den genomskinlig. Och det kan vara att man vill se vad som är bakom, men det kan också vara att man inte vill att det, man ska skylta så mycket med att man har det här programmet. Det kan man göra genomskinligt. Och man kan också välja vad som ska synas. Så om man inte byter röst så ofta, eller har röst eller språk, kan man ta bort den. Man kanske inte behöver se vilken hastighet man har, för det ser man, eller det hör man när man spelar. Man kanske inte använder OCR-en så mycket. Och så kanske man vill ha en liten, och så vill ha en så inte synas så mycket. Då är den, tar den väldigt lite plats där. Så det är ju grunden egentligen, de här sakerna. Och jag ska säga också att när jag bara hade visat första delen, visat OCR-rutan och ändra hastighet och byta röst och sånt, det gjorde jag ganska snabbt, och där var vi ganska snabbt. Så redan där kan eleverna komma igång och använda programmet själva. Så det behöver inte ta mer än bara några minuter för att visa, och sen låta dem prova, så är de igång. Så det är min uppfattning i alla fall. Men längst ner sen så har vi några knappar. Den första är hjälp, och det är manualen som kommer upp. Ska jag ta bort den här. Här. Och givetvis då kan man ju lyssna på den med Tortok också, bara genom att man markerar en text. Tryck på play. Introduktion. Tortok är ett program vars funktion är att läsa upp text med talsyntes. Målet är att det ska vara så enkelt som möjligt att använda. Därmed har antal funktion. Så den finns ju där alltid. Och där står det om snabbkommandon och sånt som inte står i själva programmet. Och sen så har vi ändra uttal. Då så har jag lagt in Tortok där, för att den säger Tortalk på, när den läser på svenska. Så då har jag lagt in ett å där i, istället för talk har jag lagt T-O-K, så den säger. Det säger lite konstigt, men det säger nästan Tortok på så sätt. Och så märkte jag nu att en text på vår hemsida har vi skrivit in som inskannade med ett C. Och då läser talet den upp den som inskannade eller sånt. Skannade. Ja, någonting, den får något skedjud eller någonting där. Så då lade jag in att när den hittar det ordet så ska den byta ut den med samma ord fast med ett K istället för ett C. Så då kan man ändra uttalet det som man vill. Jag personligen, jag ändrar aldrig när jag liksom, för mig själv. För att jag hör ett ord kanske 4-5 gånger. Och sen vet jag att det låter så i talsyntesen. Men jag vet vilket det är. Och sen har vi uppdatera Tortok. Ja, nu står jag på min utvecklingsburk. Så den ser lite konstigt ut. Det står label där. Men i varje fall säger den här att då jag har den senaste versionen. Men om jag inte har det, då kan man få en länk som man kan ladda ner det nya programmet från. Så kan man uppdatera själv. Och det här gäller era studenter. På universitetet så är det era tekniker som sköter de här grejerna. Så då säger vi till dem, nu finns det en ny, nu kan ni installera. Så, och det är hela programmet. Jag glömde en sak. Jo, om man är på en Windows-dator, då finns det faktiskt några funktioner till. Och det är taleko. Om man öppnar inställningar under Windows, då får man helt plötsligt några mer funktioner. Och det är kopplat till Word. Att om man använder Word så kan man få en markeringsmedföljning i Word. Alltså det som läses upp, den meningen som läses upp, den markeras. Och sen när den läst den så tar den nästa och läser upp nästa och så vidare. Så
Jag sa förut att vi har gjort exakt likadant i alla program, men jag glömde faktiskt bort att i Word så har vi annorlunda. Där har vi faktiskt att du kan få medföljning. Och det här var, logopederna ville så gärna ha det här. De var på oss och tjatade om att det skulle finnas, så då byggde vi in det. Jag ska starta Word här. Se om jag har Word på det här ens. Nej, vad pinsamt. Jag har fel dator med mig, så jag kan inte. Men ni har Word på era datorer, eller hur? Då kan jag bara berätta snabbt hur det fungerar. Så, då är det så här att man trycker på, eller om man klickar i markera uppläst mening, då funkar Word på så sätt att man, när man öppnar Word så kan man sätta markören vart man vill. Och sen trycker man på play, så läser den därifrån och markerar det som den läser upp. Och nästa två här under är taleko. Och då är det så att om man, när man skriver i Word, så kan man, när man har skrivit ett ord, få det uppläst. Och samma sak med mening. Och då har vi gjort så att vi, när man skriver och gör ett mellanslag, så läser den upp. Men om man skriver och gör ett mellanslag och sen fortsätter skriva, då läser den inte upp. Och tanken är då att om man blir osäker på om man har stavat rätt, så ska man kunna lyssna på det. Men för de som bara skriver på ska kunna göra det. Och så fort de blir osäkra på ett ord, ja, då gör de mellanslag, så väntar de med att skriva. Då så hör de om det blir rätt uppläsning. För att annars så kommer den börja läsa upp precis allting du säger. Och om du skriver ganska snabbt, ja, då kommer det liksom allting ramla ihop på varandra, eller den kommer ligga långt, långt efter. Så därför så valde vi att bygga så. Så då har vi det för ord, och så har vi samma sak för mening när man skriver. Så det ena är att du får en medföljning medan du lyssnar, och det andra är att du får uppläsning av de ord och meningar du har skrivit, som vi kallar för taleko. Ja, och sen har vi också på svenska, precis ovanför den här rutan, så står det taleko, bokstavsljud. Och det gör man på svenska och har den ibockad, så kommer den göra det ljudet som bokstaven gör. Alltså inte namnet på bokstaven, utan själva ljudet. Så det kan ni prova också. Ja, men det var det. Men jag tror alla har Windows här, eller hur? Så då kan vi kolla på era datorer, som tur är. Jag kommer runt.